Hej, jag heter Daniel. Jag är områdesansvarig för Helsingborgsfestivalen i år. Det innebär att jag bland annat tar hand om eldragningar, vatten och avlopp och sådant runt omkring stan. Tält, bänkar, annat sån utrustning som vi tar in så att vi liksom kan bara ha festival i hela stan. You can meet at his location, but you'd better come with cash. Now his hat is on backwards. He can show you his tattoos. Jag har även hand om kartan, det vill säga uppritningen av hela festivalområdet innan, alltså planeringen så att allting går ihop. Today and yesterday is weaving in and out. And the fluffy white lines that the airplane leaves behind are drifting right in front. Det innebär att jag är väldigt mycket ute på stan just nu och mäter upp och kollar så att kartorna stämmer överens med verkligheten och lite annat sådant. Så att mitt jobb går egentligen ut på att planera hela infrastrukturen inför festivalen och sen se till att det blir etablerat i god ordning och på rätt sätt.